det äntligen dags att sätta ner de här spetskålsplantorna som har stått i kruka och vuxit inomhus sedan i februari. Och de senaste 2 veckorna så har de här 4 plantorna som det blev stått i tunnelväxthuset i väntan på utplantering. Vi hade kunnat sätta ner dem mycket tidigare, men vi har väntat på rätt inspelningsdag. Och nu har de istället då vuxit i kruka och jag har kunnat gödsla dem väldigt koncentrerat här rakt ner i krukan, vilket också är väldigt fördelaktigt. Så ni ser vilken otrolig växtkraft de här plantorna har. Early Jersey Wakefield är alltså det här. Och när jag ser de här plantorna så blir jag påmind om varför jag blev så himla förälskad i just kål en gång där när jag var 28-29 år. Och det var när jag satt i ett växthus och hade fått i uppgift på en utbildning att avbilda en kål. Jag skulle teckna en kål och visste inte riktigt var jag skulle börja, bara tyckte att det kändes jättefånigt alltihop. Men så kom jag att titta på undersidan på en kål och såg ådrorna här, bladnerverna på kolbladet och den här otroligt skarpa och kontrastrika kanten som ett kolblad har. Och där och då var det liksom, wow, kol är helt fantastiska växter, för de är så otroligt vackra. Det som är speciellt nu med den här lilla kolen, som jag har tittat på i flera dagar när jag har gått ut här, det är ju att man så tydligt också på en sån här liten planta kan se vilken typ av kol som det blir. Så om du kikar noga här inne i själva kolhuvudet, eller det som ska bli ett kolhuvud, så syns det tydligt att den håller på att bilda ett huvud, och det syns tydligt att den har form av en spets. Det kommer att bli en spetskål. Och nu ska de ner i marken. Titta, så otroligt läckra de här plantorna är. Jag är supernöjd med resultatet. Den här lillfjutten, kommer du ihåg, det var ju en liten femte planta som inte hade vuxit lika bra. Och den har fortfarande inte kommit någonstans, så att den får inte vara med längre. Nu är det bara de här 4 som vi satsar på. Och det är ett gott val, för att vi hinner inte äta upp riktigt många kolplantor innan det har blivit så varmt här i tunnelväxthuset. Så att plantorna tänker att ja, hurra, nu är det dags att blomma så att vi får sätta frö. Utan ett fåtal plantor bara som jag riktigt fjäskar med, det är tricket för att få den här supertidiga skörden. Under tiden nu som de här plantorna har stått inomhus så har jag vattnat med någon typ av gödselvatten, näringsvatten. Det kan vara lite olika saker, men hos mig så använder jag företrädelsevis kiss utblandat med vatten. Det brukar rekommenderas när man vattnar med kiss utomhus eller i ett tunnelväxthus att man använder till exempel en del kiss och 10 delar vatten. Inomhus kan man gott spä mer, så att jag använder kanske en del kiss till 20 delar vatten. Och så vattna ofta, och då blir plantorna så här superfina. Och sen då när det började bli lite ljusare utomhus än det är inomhus, det är fortfarande väldigt mörkt inne, då har jag burit ut plantorna, så har de fått stå här i tunnelväxthuset och växa till sig istället. Och nu är det dags för dem då att planteras ut. Och då brukar jag göra så att jag tar mina krukor med grönsakerna i och så ställer jag dem först på plats här i landet, så att jag ser ungefär vilket avstånd jag vill ha dem på. Och lite grann hur de står i förhållande till varandra och annat i den här bädden. Och då ser du att här har jag en rad med en annan kål. Det är en savojkål som planterades ut för ungefär 3, kanske 4 veckor sedan. Och så sätter jag den nya kålen på ett ordentligt avstånd. Och sen efter den här kålen så kommer bönor som sitter här för att ge en tidig skörd. Och i det här mellanrummet, här kan jag nu sätta tomater när helst jag vill plantera ner dem, för att då finns det utrymme till det. Och det är ett bra sätt att tänka, just att man kan öka på radutrymmena lite grann, så att det lämnar plats till de här värmekrävande grönsakerna som också ska växa här i tunnelväxthuset. Yes! Och sen är det bara att gräva ett litet hål och sätta ner sin kål. Och det är otroligt roligt att göra. Det känns ju lite så här som om plantorna får komma hem. Och här är jorden otroligt fuktig och fin också, eftersom jag har passat på att vattna i förväg. Och så här läcker ser plantan ut. Rötterna igen har börjat titta ut här i botten på krukan, och de når hela vägen ut till krukans kant. Och nu behöver den en annan plats att bo på, då blir det här. Sätter jag ner den, trycker till ordentligt.
och bara föser tillbaka jorden. Och det gör då ingenting om jorden når lite högre runt stammen än den gjorde vid förra tillfället där när jag planterade om, eller så som den har stått i den förra krukan. Då blir bara kålen superstadig och fin. Så. Och så sätter vi ner de andra också. Och här som du ser så är jag noga med att försöka inte promenera omkring i mina bäddar. Och det är ju bara för att jorden ska vara så här luftig och fin hela tiden och inte bli kompakt och tråkig. Om den är kompakt, jorden, så släpper den inte igenom fukt nämligen. Och de här tidiga plantorna här, de behöver mycket av allt gott de kan få när de växer snabbt. Så! Som ett litet pärlband faktiskt. Nu är planen då att kålen växer vidare här. Och så snart som jag ser egentligen att kålen har, att den börjar växa, att den har liksom etablerat sig på plats, att den trivs, att den skjuter nya blad och är grön och fin, då kommer jag börja skörda de här yttersta bladen. Och det är också därför som jag har satt dem så tätt, för att jag ska skörda ganska hårt på dem. Jag kommer alltså inte vänta till dess att ett huvud har formats, utan jag kommer att börja skörda de här bladen och använda i sallader eller steka och använda var helst som finns utrymme i matlagningen så fort jag kan. Det är liksom poängen med den här tidigaste planteringen. Och här, åh, det är så fint. Här ser man hur de bildar de här små, små, små koniska huvudena. Spetskålen, Early Jersey Wakefield. Jag fortsätter vattna och jag använder naturligtvis också näring i vattnet. Kiss eller lakvatten från Bokashi är väl det som jag använder flitigast just här. Och så har jag ett litet trick till. Och det här är ju ett tunnelväxthus. Det vetter mot en beteshage och här väller in sniglar. Så jag har liksom alla typer av sniglar som finns i en trädgård finns också här. Det är också därför som jag odlar så väldigt mycket. Jag har många plantor av de allra flesta. För då märker jag inte riktigt det som sniglarna äter upp så att säga. Jag har alltid någonting att äta. Men när jag har gjort en sån här fin plantering så brukar jag då strössla ut det som heter feramol. Snigeleffekt. Och jag köper det i 5 kilos påsar på nätet, beställer. Och det är alltså små blåa korn som lockar till sig sniglarna, som sniglarna äter. Och som de sedan dör av så att säga. Det uppstår en mättnadskänsla i snigeln, den drar sig undan och den dör. Och det här brukar strössla ut då ganska glest så här runt omkring plantorna. Och förhoppningsvis så tar det död på en del av sniglarna som annars skulle äta min kål. Det var den planteringen. Nästa gång vi ses här i tunnelväxthuset så har kålen förhoppningsvis biffat till sig ytterligare och är redo för en första skörd. Det är min förhoppning. Ungefär som de här kålplantorna som står här bredvid, savojkålen. Här kommer jag börja skörda kanske nästa vecka. Enskilda kålblad som vi längtar så väldigt mycket efter. Se gärna de andra delarna i den här serien om hur jag odlar kål från sådd till skörd. Och du hittar alla länkarna i beskrivningen nedan. Må så gott tills vi ses nästa gång.